Hej och välkomna till Andreas resa från här från Budapest. Nu har jag tagit mig till ett sånt här bad. Det finns några stycken. Jag har inte tagit mig till det populäraste badet denna gången. Det var jag faktiskt för 20 år sedan. Då var jag på det populäraste badet. Men jag har valt något som heter Lucas. Och ja, vi får se. Se hur mycket man kan filma. Lite på olika man kan filma. Och omklädningsrummet. Jag har betalat 170 kronor. Och då får jag en liten sån här omklädningsrum för mig själv. Tänkte jag vore trevligt. Men vi kör lite spadag. Då kan man gå och ta ölspasan också. Ska se om jag hittar den här lappen där. Eller så googlar vi fram den. Jag ska också här nere. Det kanske kan göra efteråt. Men nu blir det bad i Budapest. Ja, då har vi kommit ut här. Ska vi se hur poolerna ser ut. Det finns två områden. Det finns ett område. Ja, här jag är. Ska jag visa. Ja. Helt okej. Jag har inte testat vattnet här. Ja, så kan man köpa öl för 30 kronor här också. Så har man gjort. Jag har varit här nu i några timmar. Och det finns de här två poolerna. Som man simmar mest i. Sen finns det en pool som är till bara för relaxing. Där ni såg att jag åkte runt. Där finns det också. Och så finns det lite inomhus också. Några mer varmare pooler. Varmare poler om man säger så. Men vill ju inte gå och filma massa allnakna människor. Så det blir lite konstigt. Så. Men ja. Helt värt det. En ganska härlig dag. Och här uppe kan man ha lite solstolar. Och här kan man chilla. Mellan tiden man badar och solar. Och, ja. Så skål. Det finns ju gym här också. Ett riktigt så här utomhusgym om man känner för att gymma lite. Det gör inte jag just idag. Jag har faktiskt varit ute och sprungit idag. En timme på morgonen. Så det var bra. Men om man vill så kan man börja dagen. Eller avsluta dagen. Med lite gymträning. Men jag brukar inte gymma efter jag har druckit öl. Men det kanske man ska börja med. Kanske blir roligare då. Det. Men här är ett gym i alla fall. Ja, då var dagen slut på den här lilla spa-äventyret på Lucas. Spa här i Le Bathhouse här i Budapest. Som sagt, det finns ju flera stycken. Det här var ju inte det största. Som sagt, det var det populäraste. Jag kommer inte ihåg vad det populäraste heter, men det kan jag skriva här nere. Så ni ser vilket jäkla man allra populäraste. Men det här var väldigt bra. Som sagt, 170 kronor kostar. Ölen kostar 29 kronor. Ja, men jag var där från 1 till, vad är klockan nu?
ja, 8 ungefär. Jag tror det gick att spendera. Det är ju en variant av beach life. Om man säger så. Det är väldigt väldigt nice. Det är väl det som man ska göra i Budapest. Eller en av sakerna eller vad. Men nu tänkte jag att vi ska gå och käka lite. Och vad det blir, det får vi se. Jag ska hitta någon Budapest Garden heter det. Det ska finnas allt med, lite gott och blandat där. Så häng med dit. Om det är bra. Annars går, får vi se. Men häng med. Det är snart slut på vloggen, så håll ut. Håll ut. Thank you.